Hej på er och välkommen till den här sminktutorialen. Jag har fått väldigt mycket frågor om att ni vill ha flera tutorials och givetvis ska ni få det. Looken jag har på mig är vårinspirerad. Jag vet inte riktigt om man kan se det. Jag har i alla fall försökt leka med lite rosa lila toner på ögonlocket och lagt till lite mermaid grön på nederfransarna för att få dem att poppa lite mer. Jag tycker att grönt och det här mermaid-hållet framhäver mina ögon jättefint och passar till min hudton och hårfärg och så vidare. Jag har bara lagt till en vingad eyeliner och eyelashes som vanligt för att jag älskar det och kan inte låta bli att inte använda det. Sen så har jag lagt på lite rosa läppar. Så om ni är intresserade av den här Get Ready With Me, ni får även se hår och kläder, så får ni fortsätta att kolla tills vi hörs nästa gång. Puss på er!